Tjena Carola, Bert. Vi har blivit framgångsrika enligt samma princip kan man säga. Du har haft nytta av mig i din karriär, och i min karriär så har jag också haft nytta av mig. Carola, Jan Geo här. Jag måste säga att ditt sätt att handha en bil är lite tvivelaktigt i ett rättssamhälle. Man ställer inte eller parkerar inte en bil mitt i en gatukorsning. Jag tror till och med att Leif Silbersky är beredd att hålla med mig. Nej, men jag vill försvara Carola. Därför att vi ska komma ihåg att flickan hade inget ont uppsåt. Hon skulle vara till frisören. Carola, jag har en vajse här. Julen är en härlig tid. Och jag måste säga att det blir ändå inte en riktig jul i Sverige förrän man på tv har sett mig. Carola, Janne Josefsson, Uppdrag granskning. Du har tydligen påstått att när jag blir arg så ser jag ut som och låter som Kurt Olsson. Och det var ju himla käckt utav dig, Carola. Ja visst, nästa gång ja, då tror du väl säkert, eller tycker säkert att jag låter som Albert och Herbert. Carola lille, vet du att i Götlaborg så finns världens största fågel, Masthubbskaja? Nu blinkar en röd lampa där, Björn. Det innebär väl att jag ska komma in. Vet, jag jobbar ju som konsult numera. Och just nu håller jag på med en dokumentär om den borgerliga regeringen. Och den filmen behöver ett bra namn, så jag vill köpa loss Strul. På tal om film, Nils Pettersson Grön här. Jag kan berätta att i ett av mina sista samtal med Ingmar Bergman så kom ditt namn upp, och Ingmar sa så här. Alltså, jag var nere på macken och hyrde den här drömkåken, vet du. Och vilken jävla ångest jag fick. Tänk att jag har missat ett sånt filmgeni som den här Skifs. Alltså, han är ju fullständigt lysande, till exempel när han bejakar saker. Ja, när han helt enkelt säger ja så här. Genialiskt alltså. Stockholm i mitt hjärta. Låt mig... Ja, men tjenare, Berghagen här. Du, för att du ska bli riktigt folklig, vet du, så måste du... du måste göra som jag. Du måste få till en sån här riktig... nu tappar jag texten här. En sån här riktig blackout. Tjenare, hörra tröjtiger. Jag har gått ut och sagt att jag ska klara av och imitera Linus på linjen. En del har trott på det. De har sagt ja. Andra, de har inte trott på det. Och vet ni vad de har sagt? Förresten, är jag dryg eller? Och de har sagt nej. Okej, låt se om jag klarar av det. Linus på linjen. Ja, da, di, da, da, da. Ja, da, di, da, da. Okej, vad sägs? Välkommen till ett fartfyllt minnenas television. Där vi blickar tillbaka på några komiker. Först Roffe Bengtsson. Ja, det var två polare som satt på bänken och de säger den ena, ska du ha kaffekask? Nej, svarar han, jag tar hellre tesprit. Och så är Stig Järel. Ja, det var två bekanta som träffades. Och då säger den ena, hur är det nu när du har blivit frälst? Jo, tack, sa han, det är en jävla skillnad. Och sen Martin Ljung. Hör ni, är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Men vart är Maud någonstans nu då? Som statsminister hade jag väldigt lätt att se henne. Har hon gått ner i vikt kanske? Men hallå, där sitter hon ju. Alltså, är det där du håller hus? Ja, men då stod jag ju rätt från början. Tack!
Ordet går därmed till Kristdemokraternas Göran Hägglund. Herr talman, precis som Maud säger så tycker jag att vi är överens. Men det är en sak jag är besviken på. Och det är när jag själv provsatte den här tunnan hemma hos Maud. Alltså jag fick plocka stickor ur röven i säkert ett år. Maud, Olof Johansson här. Gör inte samma misstag som jag när du slutar med politiken. Bli inte ordförande i Systembolaget. Därför i den positionen kan man ju inte åka till Tyskland och köpa billig sprit. Jag förlorar säkert flera hundra i månaden på det. Låt mig som utrikesminister säga att jag inte är speciellt imponerad av denna Mikael Tornving. Han var ju som bekant FN-soldat. Och detta är ytterst bekymmersamt. Därför nu går halva min tid åt att reda upp efter Karl. Tjena, Sven Melander här. Du, jag har en kompis som heter Steve Meloiden. Och han är jävligt förbannad på Ronny och Ragge. Lyssna. Ah, fan, den där jävla sättmammet. Ah, fan, han har ju snort vårat koncept med Gällivareäng. Så jag drog ner till Stockholm och så gick jag in på Balov och jagade in den lilla grisen i hörnet och så snärtade jag på skinkan med handduken bara. Så sen plattade jag till den här jävla Forden. God dag Gil. Mark Levengood här. Vi ledde ju Melodifestivalen i Globen. Visst är det i denna jättearena som är 3000 kvadrat. Och en sak som jag tycker är lite märklig. Hörru grabben. Hejsan. Pepping. Och du... Det är möjligt att du var bäst på att dansa, men jag var i alla fall den som hade den bästa rytmen i talet. Och det hade definitivt inte Lasse Brandeby. Nej, alltså jag hade en helt annan taktisk kvar. Jag vill ju... Så att säga, jag vill åka ut hela tiden för att vara kvar så länge som möjligt. Va? Så att jag, nästa år kör jag en annan taktik. Då är jag inte med alls, då kanske jag vinner. Zabidi baba dabadu. Ja, du Måns. Jag har ju kollat in dig som artist och du måste förbättra dig på alla punkter. För annars kanske du blir en patetisk figur i en jury som sitter och kommenterar andra. Du Måns, det är så här att det finns tjejer som inte är nöjda med din insats i det här Ladies Night. Och vi har bland annat varit i kontakt med Rut 76 och hon säger så här: jag är inte nöjd med Måns, jag vill ha pengarna tillbaka. Eller i alla fall trosorna jag kastade på honom.